När man pratar bemötande frågor och jag frågar, bemöter alla lika? Så säger man, självklart så gör man det. Men man gör oftast inte det när vi pratar för gäster med funktionsnedsättning. Vi blir oftast kanske lite oroliga för att gäster kanske sitter i rullstol eller kanske har nedsatt syn eller kanske inte hör. Så vi krånglar till det oftast. Eller så gör vi kanske nästan ingenting. Här är bara mitt tips till er. Krångla inte till det. Bemöt alla som en gäst. Fråga vad gästen behöver så blir det så enkelt. Vi försöker inkludera tillgänglighetsfrågorna i alla våra avdelningar som vi jobbar med. Så ett exempel är när vi bygger nya hotell. Då har vi med en helt egen standard redan från ritningsstadiet. Vi har oftast med det redan i kontraktet. Är tillgängligheten en bra affärsidé för Scandic? Det kan jag garantera att det är. Det är över 65 miljoner människor i Europa som har någon sorts funktionsnedsättning. Och sen är det så att vi blir bara äldre och äldre. Så vi har mer gäster som reser och det är det som ökar mest i hela världen. Man måste faktiskt komma ihåg att är du 65 så är det 51% som har någon sorts av funktionsnedsättning. Så det här är ju självklart en marknad som bara kommer att bli större och större.